har inte liksom tillväxtbolag gått lite för bra mot vad som egentligen då är motiverat givet liksom där vi befinner oss i den här cykeln? Det är väldigt olika. Eller för, på nordisk börs så ska jag säga att tillväxtbolagen har gått väldigt blandat. I USA så har det ju sannoliken varit ett tillväxt. Lyft hela börsen. Verkligen ett tillväxtrally. Och jo, jag tycker att det har gått för långt. Jag var en av dem själv som sa nu ska man in i kvalitetsbolagen. För det är framförallt de som har gått bra i Norden i början av året. Drivet av egentligen kvalitetsbolag, det går ju bra när konjunkturen är lite knackig ofta. Det är då du får räntan som går ner. Och också att tillväxt som är lite utöver det vanliga, det premieras mer. Man vill betala mer för det. Nu skulle jag säga att ja, nu har liksom den här rotationen gått alldeles för långt. Jag ser här att du tagit upp en eminent graf som jag kanske har råkat göra. Och man älskar när två linjer går ihop och sen går isär. I alla fall om man jobbar i det här ämbetet. Och det visar alltså 10-åringen i USA som vanligtvis är väldigt korrelerad med tillväxtvärderotationen. Men på senaste tiden då, framförallt under sommaren, så har det här gått isär. Det vill säga att liksom, tillväxt har gått alldeles för bra i relation till hur långräntorna har gått. Skälet till den här liksom, diskrepansen är ganska tydligt. Det är att räntorna har förvisso gått upp. Men varenda jäkel förväntar sig att räntorna ska gå ner. Och det är det man handlar på. Och man ska då tillägga också att det är ju 5 megatech-giganter i USA som driver väldigt mycket av det här. Rensar man bort dem så är det ju inte så mycket, så att säga. Ja, då har man inte samma skillnad. Men det är ju... Fast det är ändå stor skillnad om man tar, vi kanske skulle snacka lite om förvärvsbolag sen. Om man kollar kanske på förvärvsbolagen då, att de som ändå har en låg skuldsättning, om man tänker sig de här adtech och så vidare, de har ju gått extremt bra om det jämför med de andra som har lite sämre organisk tillväxt, lite mer oklar finansieringsposition. Storskogen brukar ju nämnas som ett exempel. Den spreaden är ju väldigt stor och den finns ju i många sektorer. Spreaden mellan ett Atlas Copco och ett Beijer Alma till exempel. Men kan man också göra den här jämförelsen med liksom stora bolag och småbolagen? Att jag tänker att storbolagen har gått mycket bättre. Småbolag har haft ett mycket tuffare klimat. Ja, men sen är det svårt för småbolagen att vända runt därför att du har inga inflöden i småbolagsfonder ofta. Och många sitter där med sitt silver och kan inte göra särskilt mycket. Så att jag tror att small caps kommer gå OK. Typ på form ungefär in line med storbolagen i Sverige resten av året. Men jag tror tyvärr att det är lite för tidigt för att småbolagen verkligen ska stiga. Men förhoppningsvis har jag fel. Jag är neutralt allokerad mellan småbolag och large caps. Kan säga, vi kommer fördjupa oss i småbolag i morgondagens börsmorgon. För de som verkligen vill grotta ner sig i det segmentet. Men Niklas, först, ser du att värderingarna är för ansträngda i de här liksom, större bolagen? Svårt att säga. Jag klumpar ihop allt. Ja, men det, jo, nej, men alltså de stora bolagen. Men det är ju ändå så att vi står på något vis också i något teknikskifte. Det är ju alltid så här att man kan bli lite för exalterad när man står vid något sånt här teknikskifte. Men det känns ju som att mycket av det som har drivit, det som har verkligen drivit håsen i USA är ju Nvidia och den här AI-håsen. Och det är klart att funderar man över AI och potentialen och möjligheten så är det ju en enorm trigger för produktivitetshöjningar och så vidare och så vidare. Och ur det perspektivet, om liksom de här mer optimistiska scenarierna skulle infrias, nej, då tycker jag inte att det är dyrt. Men däremot, ofta är det ju också så att inte en rak linje från A till B, utan du har en trend som är väldigt stark under en period och sen flyttar fokus någon annanstans. Och sen kommer fokus tillbaka där. Men jag tror att underliggande som megatrend tror att mycket av det som driver de stora teknikbolagen i USA är liksom innovationskraften och att man redan nu äger så mycket av det här klustret som driver på AI-utveckling. Och det är värt, det är svårt att liksom beskriva hur mycket det är värt om det är så att AI på minsta sätt, eller användandet av AI på minsta sätt utvecklas i linje med de positiva scenarier som finns. Så att just nu skulle jag säga att det är ganska lätt som
vad ska man säga, som amerikansk investerare, om du är lite osäker på vart du ska ta vägen, så är det väldigt lätt att jag köper de här fangbolagen, för det är ju de som har drivit börsen länge nu, till och med i uppåtgående liksom, räntemiljö. Och alla de här bolagen har inte jättehöga multiplar. Jag menar, Nvidia, ja, P30 kanske, framåtblickande vinster. Men om det är så att, men det är ju ett sånt gigantiskt stort börsvärde, så att basen att växa ifrån blir ju hela tiden större. Men jag har svårt att säga att det är sådär självklart, det är jättedyrt bara för att de har gått hårt. Utan jag tror att man står inför ett teknologiskifte som är otroligt intressant. Då. Mm.